Kungen besökte på måndagen Brams Gunnarstorps gods för ett studiebesök på deras biogasanläggning. Svingödsel, slaktavfall och restprodukter från Findus blir gas som räcker åt 12 till 1500 gasfordon årligen. Jag är intresserad av just biogasfrågor bland annat, men det är energifrågorna är stor som jag tycker är man bör försöka få fram och upp till ytan ännu mer än den debatt som pågår. Så vi måste diskutera mer. Det har tagit, nu började det komma på bredden, men det har tagit väldigt långt. Jag tycker det har varit väldigt sent ute, men nu tycker jag det börjar röra på sig. Vad tror då kungen krävs för att rädda världen från klimathotet? Nu är vi här, alla ska ju ta sitt strå i stacken och försöka utveckla de produkter som gör att vi kan reducera CO2-utsläpp i världen. Sen pågår de här stora konferenserna som vi vet och som man jobbar med i Europa, som har äntligen fått viss konsensus i Europa på de här frågorna. Världen består ju av ganska många länder och lika många politiska tyck och tänk och utvecklat kultur, bakgrund, historia och så vidare. Så att det är inte lätt att få ihop det här, men jag tror att man känner här att nu måste vi göra någonting och det kommer. Vad tror jag, majestät, om biltrafiken? Ja, det finns ju då alla möjliga olika möjligheter. Själv för egen del så, och i hovet så har vi alla sorter. Vi har ju då gasbilar, vi har vanlig bensin förstås, och vi har diesel och vi har etanol och vi har hybrid. Så vi har täckt in det hela, för vi har inte bestämt oss riktigt än. Så jag menar, det är svårt. Och vi provar och känner oss för. Så hovet är ungefär som resten av befolkningen där, att det inte har bestämt det riktigt? Nej, jag tror att det är lite så, utan man måste bestämma sig någon gång. Är det inte lite tråkigt att Ers Majestät får kritik när han säger vad han vill i olika frågor? Nej, men en vanlig debatt hör ju till samhällsutvecklingen och man kan diskutera, föra fram vissa frågor, men jag vet också lika mycket att det finns många som har divergerande uppfattningar. Miljön är ett bra ämne för Ers Majestät att diskutera. Ja, det är väl ett ämne bland många. Det finns ju mycket olika ämnen och spörsmål och diskussionsområden i samhället som man kan föra fram. Biogas är bättre än vargar i alla fall. Ja, det är ganska svårt att jämföra den saken. Jag tycker det får man nog diskutera i var och en för sig. Det hänger inte ihop riktigt.